Har du något förslag om vi ska stoppa prostitutionen i det här landet? Då finns det några innovativa förslag som... Ja, jag tycker att man kanske skulle kunna... Hej. Hej. Nu pratar jag, Anders, om prostitution. Kan du förklara det kanske? Ja, det är ett annat ord för hora. Det har ni säkert hört på skolgården, eller Magnus? Ja, de skriker det, hora. Kanske till dig, Pia, skriker de hora. Ja. Men det beror inte, det betyder inte att du är en hora, utan att du ser ut som en, va? Så att, sånt där kan man leka med. Annika Andersson, tack så mycket.